På nytt välkomna till Försvarspolitiska arena. Inom det här projektet har vi en stor mängd seminarier som sprider över ett brett spektrum av olika ämnen. Och vi har pratat NATO på förmiddagen till exempel, och nu ska vi prata frivillighet under ett seminarietema som heter Medborgaren, resurs eller belastning. Arrangör för det här är Frivilliga försvarsorganisationernas samarbetskommitté, som vi brukar förkorta till FOS. Och jag heter Stefan Ring och är generalsekreterare i Allmänna försvarsföreningen. Och jag kan konstatera att jag är tillräckligt gammal för att komma ihåg den gamla totalförsvarsorganisationen. Min hustru var placerad som hemskyddsombud bland annat, och jag upplevde väl under den tiden att vi hade en i många avseenden väldigt väl fungerande plan för hur vi skulle hantera olika frågor. Det fanns säkert massa brister även i den organisationen, men det fanns en plan och det fanns också avdelade resurser i hög grad. Men under den här veckan har vi också lärt oss att världen har förändrats, och det är antagligen inte möjligt att bara ta en karbonkopia av det gamla och säga att nu går vi tillbaka till det vi en gång gjorde. Så kan vi troligen inte hantera situationen. Men ändå så ser vi hela tiden exempel på att frivilliga krafter behövs vid större kriser i vårt samhälle. Vi har alldeles för inte så länge sedan upplevt hur orkanen Sandy drabbade New York, och hur frivilliga krafter var helt nödvändiga för att man skulle kunna hantera den svåra påfrestning som den här miljonstaden sattes under. Och vi har ju för några år tillbaka egna erfarenheter från stormen Gudrun. När vi pratar om svåra påfrestningar i samhället är det också viktigt att komma ihåg att det finns två olika perspektiv. I fred talar vi om civil krishantering. Men skulle det bli en krigssituation, ett väpnat angrepp, då övergår vi i någonting annat. Då pratar vi om den lagstiftning som finns inom ramen för totalförsvar. Och när vi också då pratar om begreppet civilt försvar, så är det just i den här kontexten med det väpnade angreppet och inom ramen för totalförsvar. Titeln på seminariet visar på att det finns en känsla inom frivilligrörelsen att de inte längre är riktigt efterfrågade på samma sätt som tidigare. Samtidigt är det viktigt att inte titta på hot och riskbilder i backspegeln. Vi måste möta och hantera den nya sköna värld, för att travestera Aldous Huxley, som vi nu lever i, inte det vi en gång upplevde. Vilka utmaningar ställs vi då inför? Och hur passar frivilliga och frivilligrörelsen in i den nya situation som vi nu står inför att möta? Och därmed så skulle jag vilja hälsa välkomna till paneldeltagarna, som jag ska kalla upp en i taget. Vi har en mycket kvalificerad panel, som vanligt i det här projektet. Och Peter Lagerblad, som är ordförande i FOS och som har en lång erfarenhet inom statlig tjänst. Han har varit statssekreterare i Försvarsdepartementet, statssekreterare i Finansdepartementet, och du var den sista vd:n på Vin och Sprit, inte minst att glömma, innan vi sålde det till Finland. Nej, inte riktigt sant. Det var det, okej. Okay. Då lämnar jag ordet till dig, Peter. Hör ni mig nu? Nu hör ni, ja. Okay. Ja, som ni hörde så hade jag ju arbetat både i Försvarsdepartementet och i Finansdepartementet. Och vad är då gemensamt kring detta och frivilligheten egentligen? Ja, det första är ju det att frivilligheten är en viktig komponent i hur vi ska värna vårt land. För andra så är detta ett mycket kostnadseffektivt instrument att göra det på också. Och de två sakerna tycker jag förenar då faktiskt Försvars- och Finansdepartementen i detta sammanhanget. Ja, detta var en liten utvikning. Jag representerar alltså 18 olika frivilligorganisationer som ni ser på den här skissen, eller rollappen. Och de här organisationerna i sin tur har över 400 000 medlemmar. Det vill säga, det finns alltså 400 000 medlemmar som vill göra en insats för Sveriges säkerhet och trygghet.
Och det är det jag tycker är väsentligt att vi tar oss och funderar på. Hur utnyttjar vi denna enorma resurs eller kraft som finns latent? Det finns en stor bredd i kompetensen i de olika förbunden här. Och jag ser här i publiken så ser jag några representanter. Jag ser exempelvis Blå Stjärnan som har som specialitet djurfrågor. Jag ser Frivilliga Flygkåren, Sjövärnskåren, ett massivt och trevligt ungdomligt inslag. Och jag ser flera andra kanske. Det här är alltså 18 organisationer med 400 000 medlemmar och med en stor bredd i sin verksamhet. Och nu kommer även flygvapen för vilja, ser jag längst ner. Hur ser vi då inom frivilligrörelsen, om man får kalla det, på hur vi uppfattar dagens situation? Ja, jag kan säga rent allmänt att vi har haft en rätt djupgående diskussion inom ramen för FOS kring detta. Och det ledde fram till att vi skrev en debattartikel i det här ämnet. Och där lyfte vi fram att vi fann att det var ett ganska svagt konkret intresse. Och jag använder ordet konkret medvetet. Vi konstaterade också att professionaliseringen i samhället på olika sätt, inom Försvarsmakten, polisen, räddningstjänst etc., gjorde att intresset för att komplettera med frivilliga insatser har minskat. Vi tyckte också att det fanns en rätt så stor passivitet hos de olika berörda myndigheterna på att tänka igenom hur man verkligen kan utnyttja den här resursen på bästa sätt. Och vi konstaterade naturligtvis också att folkförankringen både inom civil och militär beredskap med den nya systemen faller i viss utsträckning. Denna skrev vi för ett år sedan ungefär, den här artikeln. Det tog lång tid att få in den. Men jag kan ändå konstatera att jag tycker att en och annan sak har förändrats sedan den tidpunkten. Jag ser faktiskt tecken på olika håll att man numera tar de här frågorna med större uppmärksamhet. Och därför tycker jag det känns väldigt trevligt idag att vi ska kunna ha en diskussion om de här. När vi diskuterar civila insatser eller frivilliga insatser så tycker jag man får skilja lite på dels att man har ett individuellt perspektiv. Det vill säga att befolkningen självt ska ha en kunskap kring hur man hanterar svåra situationer. Och där var ett seminarium igår kring detta där vi konstaterade att det krävs en hel del diskussioner kring hur man bättre ska få detta till stånd. Den andra aspekten är ju att frivilliga organisationer som de här 18 kan bistå de offentliga organen med extra resurser i en väldigt anspänd situation. Och då talar jag egentligen om en bred insats, allt ifrån den största katastrofen, ett krig, till mer vardagsnära situationer där man också kan göra insatser. Så att jag tror att jag får stanna där för att annars tar jag för lång tid i inledningen. Jag har en del andra saker att ta upp senare. Tack. Det kan vi återkomma till i debatten sen, ja. Då får jag be Jan Salestrand som är generallöjtnant. Nej, förlåt. Vi hade kommit överens om en Helena, helt rätt. Det är bra att hålla ordning på mig, Jan. Det har du alltid gjort. Tack så mycket, Stefan. Ja, jag ska försöka att inte trilla eller snubbla. Nej, just det. Ja. Trevligt att vara här. Och jag tänkte då utgå ifrån din lite utmanande titel för det här seminariet. Medborgaren, resurs eller belastning. Och jag tänkte ändå börja i det lilla. För att vi ser ju naturligtvis på MSB som jag är chef för. Vi arbetar ju med allt ifrån olyckor till kriser, katastrofer och även nu då civilt försvar, det vill säga 2.0. För det har ju kommit igång att vi ska fundera på vad vi har för behov inom det segmentet, om jag kan säga, uttrycka mig så. Men medborgaren är naturligtvis en oerhört viktig resurs. Och har vi i det lilla medborgare som är väl rustade att hantera allt möjligt elände, så får vi ju också en mycket effektivare möjlighet att hjälpa de som är väldigt, väldigt utsatta eller de som är mest utsatta. Vi kan se till helt enkelt att våra samhällsresurser används effektivt. Och det tycker jag inte man ska glömma bort. Sen så vet vi ju att det kommer att hända stora saker. Förr eller senare händer det någon katastrof, kris i Sverige eller i vårt närområde eller i omvärlden. Hur tar vi då vara på engagemanget från våra medborgare? Och där funderar vi ganska mycket på min myndighet. Det är ju också naturligtvis viktigt för tilliten och förtroendet för våra institutioner, våra myndigheter och annat, att man som medborgare känner att man blir hörd på och lyssnad på.
Och då tänker jag kanske i första hand på alla de som inte har organiserat sig i någon form, utan som bara känner att vi vill hjälpa till nu när det har hänt. Det måste vi också kunna hantera. Och vi vet ju genom undersökningar som vi har gjort, opinioner, till exempel, att de flesta människor vill faktiskt hjälpa till när någonting händer. 3/4 utav befolkningen svarar att de är villiga att aktivt hjälpa till när något inträffar. Det måste vi ta vara på. Det bästa är naturligtvis om man kan förbereda och ha organiserat sig och kanske tränat eller övat och har en idé om var man kan göra den bästa insatsen. Och det där behöver vi ju då fundera kring och kunna hantera och föra samtal kring. Jag tycker då att jag gärna lyfter fram några viktiga frågor, och det är ägandeskapet. Vem är det som ska definiera de här behoven? Och det tror jag är viktigt, att den definitionen eller det identifierade behovet, det måste vi göra inom ramen för de strukturer vi har i samhället. Myndigheter, kommuner, landsting. Alltså det måste finnas ett ägandeskap och det måste finnas ett identifierat behov. Men det måste naturligtvis ske i dialog med de organiserade krafterna. Jag tycker då, det vet Peter för vi har haft samtal om, att det är väldigt bra att vi i Sverige har en ordning med samverkansområden som regeringen har lagt fast, som krisberedskapsförordningen reglerar. De samverkansområdena sitter ett antal nyckelaktörer i samhällets krisberedskap. Och det bör ju vara ett fokus på just den frågan i samverkansområdena. Dialogen kan med fördel föras där. Och jag tänkte lyfta fram några exempel på där vi faktiskt har, om vi tar då sikte just på frivilliga organisationer, kommit ganska långt. Och sen har vi mycket kvar att göra. Du nämnde Blå Stjärnan, att Blå Stjärnan var här. Det är ett väldigt bra exempel på där Jordbruksverket som ansvarig myndighet har identifierat ett behov av hjälp för att kunna hantera olika typer av sjukdomsutbrott i djurbesättningar och annat. Så det är väl alldeles utmärkt. Vi har också Lottakåren. Jag ser hej där borta. Lottakåren som är ett väldigt bra exempel på samarbete med Strålsäkerhetsmyndigheten, där man har etablerat rutiner för hur man stöttar i stabsarbetet. Och det prövades ju till exempel då vid jordbävningen och trippelkatastrofen i Japan. Så det är exempel på när vi har så att säga, i förväg identifierat behov, haft bra dialog. Sjövärnskåren och Sjöfartsverket, eller Sjöräddningssällskapet och Brukshundsklubben också har vi med på den här listan. Men den kan ju göras mycket, mycket, mycket längre. Sen så tycker jag att man ändå måste komma ihåg när vi talar frivillig frågor att det är lätt att sätta etiketten att det är försvarsfrivilliga organisationer är så att säga frivillig Sverige. Och det vet ju ni också att så är det inte. Och inte i krisberedskapen behöver vi fler. Och då måste vi kunna närma oss sådana viktiga kanske kulturföreningar eller andra typer av organisationer som tar hand om kanske våra nya medborgare eller som jobbar med de som behöver ha lite mer socialt skyddsnät runt sig. Och då kan vi också skapa dialog och använda de strukturerna, de krafterna för att kanske minska en av de här riskerna som ändå finns med social oro och utsatthet. Men så ska vi inte heller glömma bort de nya typer av frivilligorganisationer också. De här som är ad hoc-organisationerna. Bästa exemplet som väl de flesta känner till är väl Missing People. Där man, alltså det finns en grundstruktur men man kan ändå ansluta sig till den just vid den där händelsen. Och det är ju en alldeles utmärkt lösning också för att ta hand om den här frågan när man vill hjälpa till. Hur kan det gå smidigt så att inte det blir en belastning just att i krishanterandet också försöka ta om hand de som vill hjälpa till. Så och sist tänkte jag nämna något om folkförankring. För vi har ju ett ansvar. MSB har ett särskilt ansvar om att lyfta de här frågorna. Som hör samman med vår försvarspolitik och säkerhetspolitik och att få en hög
kunskap hos våra medborgare om hur är det samhällets krisberedskap organiserat. Här har vi ju tappat lite kanske fora där vi kunde föra de här samtalen genom att plikten är vilande, och vi har inte kanske lika stort kunskapsspridande som vi hade möjlighet till i det gamla. Här behöver vi jobba mer, och här tror jag också att frivilliga organisationer kan spela en väldigt stor roll för oss och hjälpa till i kunskapandet helt enkelt. Och det i sin tur leder till att det blir en bättre folkförankring för de lösningar och en förståelse för hur ser förutsättningarna ut och hur har samhället tagit sig an de svåra frågorna om försvarspolitiken och krisberedskapen. Sanna där. Tack så mycket. Jag kan bara inte låta bli att ställa en fråga till dig, Peter. Det dyker upp som sagt från Missing People, och de får en enorm uppmärksamhet i media till exempel. Känner ni er avundsjuka, hotade? Absolut. Nej, jag skojar lite. Det är säkert bra att det dyker upp den typen av organisationer. Men det jag kanske tycker i sammanhanget är att det finns en bristande kunskap av att här finns det 400 000 personer som är beredda att göra en insats. Och i den relativa uppmärksamheten kanske jag tycker att den är för lite uppmärksammad i sammanhanget. Och därför tog vi också funktionsinitiativet till det här seminariet. Nu, Jan. Nu har jag rätt ordning, va? Ja, annars säger jag till. Ja, det är jättebra. Ja, vad det gäller Försvarsmakten så är det ju mycket bekant i den här kretsen att det är en otrolig omställning som Försvarsmakten har genomgått de senaste 15 åren. Och naturligtvis också inte minst storleken av Försvarsmakten. Och på den tiden vi mobiliserade upp mot 800 000 personer så var ju då de försvarsfrivilliga organisationerna gigantiska egentligen i storlek och omfattning. Och en kultur och en frivillighet som hade funnits, som hade uppkommit tidigare under våra, inte minst andra världskriget. Nu är vi ju inte där idag, men jag vill ändå direkt slå fast att det är väldigt tydligt, och det är inte läpparnas bekännelse, att ändå fast vi är betydligt mindre idag och att vi har en annan typ, en annan karaktär av försvaret, så är frivilligorganisationernas leverans åt oss en förutsättning för att vi ska klara uppdraget. Mer än 10% av vår insatsorganisation bemannas just med personal som ska komma ifrån frivilligorganisationernas utbildning. Så dagens, men ett dilemma är, om man tittar på helheten, så är det bara ungefär 55% som är uppfyllda. Så dagens fråga är verkligen berättigad. Och den debattartikel som hade samma rubrik som seminariet här idag, som ju skrevs tidigare och som undertecknades av samtliga försvarets frivilliga organisationer, tycker jag lyfter fram, och Peter nämnde dem inledningsvis, jag ska väl inte upprepa dem, men självklart är det ju så att det finns ett antal fakta man måste förhålla sig till. Ett är just att det uppstår en frivillighet när människor känner att det finns ett behov. Och tittar man på vår sektor och tänker på försvarssektorn, så finns ju inte idag känslan, med rätta naturligtvis, att det finns något omedelbart som man måste kanske gripa sig an på samma sätt som när vi hade krig hängande direkt över oss. Och det påverkar ju självklart möjligheten att både rekrytera och behålla människor. Professionalismen tycker jag är väldigt bra som lyfts fram här. Vi går mot någonting där alla behöver vara certifierade och utbildade på, och det måste man vara när man ska vara, ha det som yrke, men man får inte bli så pass att man stänger dörrarna för amatörer som man inte gör sig besvär. Då menar jag duktiga amatörer. Rationaliteten skriver ni om, att, och det är ju så vi får jobba. Varje krona ska mätas och man slimmar bort exakt det som inte behövs för dagen. Och så går det inte, och det tror jag ni vet som sitter här idag, när jag ser många frivilliga, det går ju inte att kommendera fram frivillighet. Och idag är det också så, när man inte känner att det finns någonting som är direkt överhängande som man kanske griper sig an, så ställer sig naturligtvis människor som engagerar sin tid. Vad finns det för mig i det här? Vad är utbytet tillbaka? Men jag inleder med att säga att frivilligheten är en förutsättning för oss, även ifall vi har en betydligt annorlunda storlek på vår organisation. Inte bara att fylla platserna, utan också indirekt det ambassadörskap som försvarsfrivilliga gör för vår organisation. Och jag ser ju med glädje att jag ser sjövärnskåren och med ungdomar här idag. Det är väl kanske ett av de yttersta bevisen av värdet att det finns ambassadörer ute som kan berätta om vår verksamhet.
det tar tid att bygga upp frivillig verksamhet, för vi kan inte, försvarsmakten kan inte leva på ad hoc, utan vi måste ha någon form av i förhand stabilitet i detta. Och det tar tid att bygga upp och underhålla naturligtvis, tar kraft, men det går väldigt snabbt att rasera. Men jag tror samtidigt att det går inte att vara naiv, och jag menar inte att någon är det, men ibland finns det en risk att kanske vi i försvarsledning och jag vet att det blir att man på något vis hakar upp sig på de gamla tiderna, och det går inte. Och några tankar bara från min sida. För det första så tror jag det alltjämt är väldigt viktigt att försvarsmakten, jag tror vi har blivit bättre där, jag hoppas att det i alla fall kvitteras, att vi är tydliga med vad är det vi vill ha. Det får inte vara några otydliga beställningar. Helena var ju inne på ägandeskapet, så att säga. Och ägande, vi måste vara tydliga så att man vet vad är det för någonting vi som är önskat. För blir det otydligt, då blir det inte bra, inte minst för de som ska jobba och hantera detta. Men ett problem vi har, och det har vi ju levt med, att i takt med att vi ibland har ont om pengar så drar man i sparspaken, och frivilligverksamheten kan inte åka gunga upp och ner, därför att frivilliga, återigen, det bygger på att det finns någon kontinuitet, annars tröttnar man på detta. Och det tror jag vi har erfarenhet av, när man drar in övningar i sista sekund, drar in utbildningar och så vidare. Det där går inte om man är försvarsfrivillig eller frivillig. Då ställer man inte upp på det. Så det tror jag vi måste ta på oss ett bättre ansvar att vara någon form av garant för någon form av stabilitet, om man uttrycker det så. För det andra så skulle jag säga, och det vet jag också, jag nämndes här, vi måste nog ta ett större ansvar allihop, och inte minst försvarsmakten, att titta på, för nu är hela försvaret frivillig. Vi ska ha soldater och sjömän kontrakterade, och det är heltids- och deltids, officersutbildning med mera. Och då måste vi nog titta på hur vi rekryterar och rekryteringsbasen, och hur vi då kan hjälpas åt så att man kan ha en transferering mellan systemen också på bästa möjliga sätt. För det tredje så har det gjorts väldigt mycket mellan frivilliga organisationerna inom ramen för FOS som Peter leder här. Om man tittar jämför med hur det var för 5-10 år sedan. Det är mycket som har hänt i samarbete. Men jag sticker ut hakan, och det är väl inte okänt kanske, men jag tror det måste komma någon tydligare strukturförändring. Men jag har ju i min roll har jag alltid sagt, den kan inte kommenderas genom utredningar eller statliga beslut. Det måste komma av egen kraft från organisationerna. Jag tror det handlar inte bara om pengar, administration och effektivitet. Jag tror det handlar om att också bli en tydligare aktör. För idag är det svårt att tränga igenom, och det är 18 organisationer på olika sätt som ska kämpa. Så tror jag jag tror det är tid att göra strukturförändringar. Och det sista som jag bara vill lyfta fram, och det är Helenas område och Helenas kunskap som inte jag är likadant. Jag tror ändå att det finns ju mer att göra att anse på hela samhällssektorn. Försvarets frivilliga organisationer har ju då i takt med att vi har minskat våra uppdrag tittat på andra delar, och inte minst MSB, och liksom leverera, så att säga, tjänster åt flera organisationer. Jag tror att man kan fortsätta det ännu mer och titta på samhället i sin helhet, så att det blir känt vilka resurser som faktiskt finns, och att man kan gripa in i det stora och det lilla som nämndes förut. Tack. Tack så mycket. Peter? Peter Hultqvist, socialdemokratisk försvarspolitisk talman och ordförande i försvarsutskottet. Hallå. Ja. Ja, jag tycker att frivilligorganisationerna har en viktig roll att fylla. Jag hade själv på den tiden jag var kommunalråd i Borlänge möjlighet att vara med om en ordentlig prövning där frivilligorganisationerna på allvar fick visa vad de går för. Det var i samband med en stor gasolycka på vårt barngårdsområde där det låg då ett antal järnvägsvagnar fyllda med gas som skulle avfacklas, och dessutom var det ett sånt läge att vi var tvungna att evakuera hela affärslivet i Borlänge centrum plus alla som bodde i anslutning till stationsområdet. Och det var en oerhört stor operation. Hemvärnet ställde upp med totalt 450 personer. Och det var så att en lång rad myndigheter var inblandade i det här. Och jag kan bara säga det att hade vi inte haft hemvärnet att disponera i det här sammanhanget, så hade det varit oerhört svårt att sköta skyddet av både centrum och utav de närliggande bostadsområdena. Vi hade en stor avtackning där var och en utav dem som ställde upp frivilligt i den här
aktionen fick en litografi över olycksområdet som ett minne över det som hade hänt. Det var faktiskt väldigt fint målad. Och jag måste säga att jag kände mig som kommunalråd då oerhört stolt och hedrad över sig den insats man gjorde från de frivilliga sida. Jag tror att i samband med kriser, konflikter, olika saker som är oförutsedda händelser kan det visa sig att man har en oerhörd nytta av den kompetens som frivilligrörelsen kan stå för. Men då ska man fundera på hur ska vi i framtiden kunna se till då att denna kompetens finns brett bland svenska folket. När värnplikten avskaffades så blev det också så att vi inledde en väg där de som har praktisk kunskap om hur man hanterar kriser och konflikter bland den svenska allmänheten successivt kommer att minska. Värnplikten gav den möjligheten. Totalförsvarsplikten som även innefattar de civilpliktiga gav den möjligheten. Det här har vi inte idag. Jag vet att många också som har gått in och jobbat långsiktigt i frivilliga organisationer hade sin bakgrund i värnplikt och olika typer av civilplikt. Så att den rekryteringsplattan som för att kunna ha en folklig förankring långsiktigt, den har vi gått miste om. Det här tycker jag är ett problem och det här måste vi på något vis som försvarspolitiskt ansvariga tänka till kring och fundera på hur kompletterar vi det nuvarande systemet med någonting som skapar en bättre grund för framtida rekrytering till frivilliga organisationer. Jag tror att vi behöver ha ett starkt civilförsvar i framtiden. Jag tror att vi behöver ha stark nationell skyddsstyrka. Jag tror vi behöver ha bra fungerande bland de övriga frivilliga organisationerna. Vi kan nå ut till en hel del ungdom som engagerar sig spontant, för så var det även innan vi avskaffade värnplikten. Jag var själv med i frivilliga flygorganisationen och sysslade med luftbevakning på den tiden. Lärde mig ryska flygplan och satt och tittade på någon bildprojektor och sen hade vi någon övning där de flög ifrån flottiljen i Västerås som senare lades ner. Så var det på den tiden, det här var länge sedan, det här var på 70-talet och så var det då. Men jag tror alltså att vi måste titta på hur hittar vi den här nya modellen. Och det kan ju vara så att man ska fundera kring, ska man titta på ett moderniserat mönstringsförfarande? Ska man titta på mer utav aktiviteter i skolorna? Ska man erbjuda fler att gå GMU, ska man erbjuda fler att ska man erbjuda helt enkelt en civilförsvarsutbildning på en viss tid så att man på något vis skapar en grund för fungerande, långsiktigt fungerande organisationer och där man tar ett djupare statligt ansvar för den funktionen. Det här är någonting jag tycker att försvarsberedningen i sitt steg två som börjar nu till hösten bör titta igenom och fundera på allvar på hur man närmar sig. För min bestämda uppfattning är att det nuvarande är inte tillfredsställande. Det nuvarande kommer inte att täcka upp på det sätt som det bör göra om vi ska kunna hålla frivillighetsorganisationerna igång på ett bra sätt och också ha den här bredden av kunskap bland svenska folket. För jag tror att folklig förankring för Försvarsmakten, det handlar också om att det är många som har en kunskap om någon del av hantverket, oavsett om det är en militär inriktning eller en civilförsvarsinriktning. Det spelar inte så stor roll, men jag tror alltså att det är oerhört viktigt att man har den kunskapen. Och det har ju visat sig då vid stora olyckor, vid stora händelser som är oförutsägbara och som plötsligen uppstår och sen står samhället där. Och det visar sig att det här klarar vi inte enbart genom att vi har de traditionella myndigheterna. Det måste också ha andra som kan vara med och ställa upp. Men då måste kompetensen finnas där. Och jag tänker nu då 5, 10, 15 år fram i tiden. För det är klart vi måste se att det kan finnas tendenser i det här som gör att det hela också förändras. Och det är där jag menar på att det nuvarande rekryteringssystemet i Försvarsmakten är inte tillfyllest för att även klara både frivilliga organisationer och civilförsvar och alltihop det här som vi behöver på lång sikt. Men det måste vi tänka till. Det kommer ni att fundera på i försvarsberedningen steg två. Ja, det kommer ni att se till om ett annat. Nu ska jag inte säga något mer inledningsvis. Jag förstår att jag ska vara tyst. Johan.
Just det. Tack så mycket för det. Jag ställer mig här till höger om Peter då. Jag heter Johan Forsell, som sagt. Jag är riksdagsledamot för Moderaterna och sitter i försvarsutskottet. Det är roligt att vara här och diskutera de här viktiga frågorna. Det är kul att se så många från frivilligorganisationerna i publiken, som också flera har belyst här. Peter nämnde ju inledningsvis att frivilligheten möjligtvis har ersatts av en professionalisering. Jag tror du tryckte det ungefär så. Det stämmer ju till viss del åtminstone. Det är ju så att försvaret nu genomgår en professionalisering i takt med att plikten ju inte har avskaffats men gjorts vilande och ersatts av frivilligheten. Men å andra sidan så är ju den andra sidan av myntet just det, att professionaliseringen faktiskt bygger på just frivilligheten, att kunna rekrytera på den grunden. Och jag tror ju att frivilligorganisationerna framöver kommer spela en viktig roll av flera skäl. Det första är just det. Att det nya rekryteringssystemet har den konstruktionen det har. Och det ställer ju många olika krav, inte minst på försvarsmakten. Vi diskuterade ett antal av dem igår. Vikten av att vara en attraktiv arbetsgivare, att nå ut till fler, att få upp intresset för försvarsmakten hos unga. Där tror jag att frivilligorganisationerna också framgent kan spela en väldigt viktig roll. Och ni har ju också erfarenhet av att rekrytera på just frivillig väg och har gjort så under väldigt lång tid. Där tror jag det finns ett antal viktiga säkert funderingar och säkert också slutsatser som vi måste ta om hand om. Och här så har ju också regeringen har ju också fått ett uppdrag att utreda just hur den framtida rekryteringen ska se ut och hur vi kan fånga in just frivilligorganisationerna i det. Det andra exemplet, det är ju det faktum att frivilligorganisationerna kan ha en viktig uppgift i att både förebygga kriser men också hantera kriser när de väl uppstår. Och tyvärr är det väl så att det är nog ganska lite som talar för att vi i framtiden ska få uppleva färre kriser. Och sen kan ju de kriserna naturligtvis hanteras på olika bra sätt. Frivilligorganisationerna ger ju idag där ett viktigt stöd, och det handlar ju inte bara om antalet händer, antalet mantimmar. Utan här finns ju också en stor kunskap naturligtvis efter att ha jobbat med detta under lång tid. Och dels måste vi fundera mer kring hur vi kan ta tillvara på ett bra och professionellt sätt. Det var rätt intressant, för jag inledde dagen idag med att ha medverkat på ett seminarium som arrangerades av SOS Alarm, och där togs en utgångspunkt just i katastrofer i andra delar av världen. Vad händer egentligen om vi skulle få uppleva, kanske inte ett Fukushima i Sverige, men till exempel de översvämningar som plågade Europa här nyligen, Centraleuropa. Och mycket av det seminariet, det mynnade just ut i hur kan vi få den enskilde individen att känna ett större ansvar för sin egen trygghet, för sin egen säkerhet. Och det handlar ju om stort och smått, allt ifrån att så att säga ha ett antal batterier hemma till sin lilla radio, det har väl alla, eller min egen favorit för oss som har småbarn, att ha en grill man kan värma välling på, det är väldigt bra om man om elen går. Och där tror jag att frivilligorganisationerna också kan spela en viktig roll, just som att sprida informationen där och få upp de här frågorna på dagordningen faktiskt. Tack så mycket. När du nu har lyssnat på de här företrädarna, både politiska och från myndigheterna, vad känner du då, Peter? Ja, jag känner en positiv ton, måste jag säga, ifrån samtliga faktiskt. Och det tycker jag är mycket glädjande. Nu ska man då säga att vi är rätt så vana vid när vi träffar myndighetsföreträdare att vi har en positiv ton i det här sammanhanget. Man uppskattar detta på det mer principiella planet. Men sen gäller det på något sätt att föra den här diskussionen vidare till ett mer konkret plan där vi ser hur vi kan gå vidare i sammanhanget. Och det är väl där jag känner att, och det är därför vi skrev ett konkret intresse för frågorna, inte ett principiellt intresse, därför uppfattar att det finns. Vi tyckte att det var väldigt roligt att utskottet tog det här initiativet att nu göra en undersökning kring det här. Och det där ju faktiskt frivilligorganisationernas både ungdomsverksamhet och samverkan med myndigheterna tas upp i sammanhanget. Så att vi känner att det är en positiv ansats. Men därifrån att gå mer konkret tillväga, det är väl där vi känner. Och där är det kanske lite olika förutsättningar på den militära sidan och på den civila sidan. Den civila sidan är ju en väldigt komplex sammanhang. Man har ett stort antal aktörer i samhället som ska samordnas på olika sätt. Och det är klart det är inte helt enkelt för dessa 18 organisationer som inte är statstjänstemän att finna rätt ingång i detta.
Och där för vi nu en dialog med MSB om att hitta ett system där vi faktiskt kan hitta varandra på ett rätt så enkelt sätt och ha en dialog, som jag tror Helena sa också. På Försvarsmaktens sida så är ju insatserna i huvudsak inriktade på ett hemvärnet i dagsläget. Och där har vi en bra dialog. Det är mycket klart så, och vi vill arbeta tillsammans med hemvärnet för att göra detta ändå mer effektivt. Men vi ser också att vi kan ha en bredare ansats när det gäller Försvarsmakten. Allt ifrån rekrytering, bemanning och så vidare. Så jag tycker att Peter Hultqvist tar upp en aspekt som för det här ändå vidare, nämligen hur rekryterar vi då till frivilligorganisationerna? Så du lyfter fram den aspekten. Det är också viktigt att tänka på när vi inte har värnplikten som avkastar ett intresse, så att säga, som man fortsätter med. Så att, och det står ju också nämnt i riksdagens beslut att det här ska man fundera på särskilt. Så att jag känner positiva vibrationer. Men det finns en sak som jag funderar lite grann över, och det är de här två perspektiven som jag redovisar från början. Dels civil krishantering i fred och sen totalförsvarssystemet vid ett väpnat angrepp i krig. De frivilliga organisationerna var ju en gång organiserade för totalförsvarssystemet. Nu känner jag att vi behöver fundera också på att kunna använda de här frivilliga organisationerna även inom ramen för civil krishantering. Är det så jag ska uppfatta det, Helena? Jag skulle snarare säga att vi har länge funderat på och hittar nu bättre former för att strukturera dialogen kring hur kan frivillig resurserna nyttjas i krisberedskapshänseende. Det som nu har inträffat är att vi kanske måste börja föra samtalet också om hur tar man vara på frivilligkrafterna inom ramen för ett civilt försvar 2.0. Mm. Men som Peter var inne på så är det ju så att samhället är komplext. Och det är kanske lättare att föra konkreta samtal och dialog med Försvarsmakten om hur frivilligorganisationerna, de som är företrädda här i första hand, och försvarsfrivilligorganisationer kan hjälpa till i Försvarsmaktens uppdrag. Men det vi kan göra på MSB när det gäller då övriga myndigheter inom krisberedskapssystemet är ju att tillhandahålla arenan, och det är de här samverkansområdena som jag nämnde, där statliga myndigheter och även kommuner finns med på medhörning genom länsstyrelserna. Alltså vi har dialog och diskussion där om vad är det för behov. Och det bygger ju på en ömsesidighet, både att de myndigheter som då har behov av hjälp och stöd kan definiera det för sig själva och för frivilligorganisationerna. Och frivilligorganisationerna måste också bli tydliga med vad kan vi bidra med, vad kan vi, vad har vi för kompetens och kunskap. Och det samtalet för vi nu och har kommit en bit på väg. Men när vi pratar civil krishantering så kommer det in en annan dimension också, om jag får fortsätta plåga dig, Helena. Mm. Det är ju de frivilliga resursgrupperna som egentligen inte består av frivilligorganisationer, möjligtvis medlemmar från frivilligorganisationer, men som organiserar av kommunerna. Då har vi ytterligare en skärning in. Gör vi det här för komplicerat med för många aktörer och för många olika system? Det är ju inte för komplicerat, tror jag. Däremot så behöver man inom FOS fundera på hur för samtalet, hur företräder man varandra på ett bra sätt. Och jag tycker man har kommit väldigt långt i det, och jag tror också att det är viktigt att det finns ett ägarskap. Även kommunen måste äga sitt behov och identifiera att man vill ha stöd av det ena eller andra slaget. Det är snarare så att man kan se att det här är ett smörgåsbord som finns, så det måste vi hjälpas åt att synliggöra och tydliggöra. Och det kan gärna MSB vara facilitator för. Ja, jag tror att det behövs en aktör som på något sätt hjälper till och skapar den här förståelsen för hur de olika delarna fungerar. Det tror jag är viktigt. Eller vad säger du, Peter? Absolut. Alltså, vi är frivilliga demokratiska organisationer som är uppbyggda på olika sätt, och där folk engagerar sig med ett visst syfte, så att säga. Och man kan inte kräva att alla dessa organisationer ska veta precis hur vår krisberedskap är uppbyggd, utan där måste någon hjälpa till som gör att det blir på ett enkelt sätt. Och det är ju faktiskt det arbete som vi har påbörjat, att hitta vägarna för detta. Försvarsmakten är enklare på det sättet. Alltså där har vi en resonemangspartner. Och jag menar, vi har många kommuner? Över 290. Vi har ett antal länsstyrelser, vi har ett antal myndigheter och så vidare. Och det är ju omöjligt för frivilligorganisationen att ha koll på detta, utan där måste vi ha hjälp. Och det tycker jag att vi är på väg att få. Men det skiner igenom lite grann här också, att det sätt som FOS, eller frivilliga försvarsorganisationerna, är organiserade, det är sprunget ur
det kalla krigets bild. Tror du, Peter, att det finns ett behov av att man ser över sitt sätt att arbeta både inom och mellan, och kanske också att man funderar på sin, hur man är organiserad? Ja, jag skulle vilja passa på att avliva en myt i sammanhanget. Nämligen det att de här organisationerna är ett uttryck för att inte var bättre förr. Det finns en föreställning att det är på det sättet. Att man tyckte den gamla goda tiden, då var det bra. Jag har den uppfattningen efter att ha träffat många organisationerna och själv varit aktiv i en särskilt, att här finns en betydande förändringsvilja hos organisationerna. Och jag kan säga, åtminstone från ett visst område jag själv varit verksam, skulle jag vilja vara så drastisk och säga att vi till och med låg före Försvarsmakten i detta sammanhang på att komma med idéer om hur vi kan utveckla verksamheten. Så att jag tycker den här myten om att det var bättre förr, den är faktiskt felaktig. Det finns en stark förändringsvilja hos organisationerna. Sen kan man naturligtvis alltid diskutera hur man samarbetar med organisationerna. Vi är 18 stycken med stor bredd från Röda Korset som har ett antal hundratusen, eller över 100 000 medlemmar, till insatsingenjörerna som har 400. Jag menar, det är väldigt olika förutsättningar naturligtvis i sammanhanget. Och det är naturligtvis en sak för organisationerna själva att fundera kring. Helena? Jag vill undersöka vikten av att vi tar vara på den kompetens och den kraft som finns i frivilligorganisationerna. Jag gav några konkreta exempel där vi har gjort det inom krisberedskapsfamiljen då, när det gällde till exempel Lottakårens stöd till SSM och Blå Stjärnan. Det visar ju också att det finns en vilja och en förståelse för att man måste kunna leverera också till andra kunder än Försvarsmakten. Och du var ju också inne på att du skulle kanske vilja se lite färre organisationer att prata med. Samtidigt var du ju noga med att säga det här kan inte komma via statligt dekret, men du kan ju önska det i alla fall. Nej, det har ju funnits utredningar om det här tidigare år, man föreslagit, och jag är absolut emot att, som jag säger, banka ihop det här med några dekret. Men jag tror att man kan gå ännu längre. Alltså jag tror att vi ibland famnar, vi håller på med ett organisationsbidrag som är komplicerat och vi ska hålla på att fördela och så vidare. Jag tror att man skulle kunna ta ett steg i strukturförändringar. Sen går det inte att slå ihop alla 18, det förstår jag, och Röda Korset och så vidare, men jag tror man kan gå ännu längre i detta. Men det handlar inte bara om pengar och administration, för ibland blir det lite det, utan jag tror det handlar om att i det här idag måste man bli en tydlig aktör. Varumärket, nu har ju var och en ett starkt varumärke, men jag tror man kan bilda ett, eller skapa ett gemensamt starkare varumärke. Sen har jag inte någon lösning att säga att det ska vara en si eller så, men jag tror man kan ta ett steg till det. Får jag också säga det att när vi talar om rekrytering, för det håller jag helt med om att vi måste ju nu i kampen om GSSI och frivilliga så måste vi ta ett samlat grepp här och se till att det hänger ihop, att vi får så mycket mervärde som möjligt av detta. Det är ju säkert så att många soldater som lämnar Försvarsmakten i framtiden kommer kanske övergå till frivilliga organisationer, och då måste vi ha ett sätt där varje individ liksom får hela spelplanen presenterad på ett väldigt konkret sätt och så vidare. Men jag tror behålla perspektivet är viktigt. Alltså det är ju samma som i försvaret med soldaterna i övrigt. Det är ju ingen mening om vi är jätteduktiga på att rekrytera ifall de slutar för tidigt. Och det är samma här. Och det är det jag menar, där måste nog vi ta ett större ansvar på något sätt att ha stabilitet över tiden. Därför kommer man in och är energisk och ambitiös och så får man ett program och sen, nej tyvärr nu blev det inställt eller nu kan vi inte göra det och så vidare. Man tröttnar rätt snart om man åker gunga. Det är lätt att säga, för jag själv har suttit och dra i de här spakarna och så vidare, men jag tror man, ska man lyckas ha kontinuitet och verkligen ha någon form av stabilitet, så måste nog myndigheterna och staten ta ett större ansvar för att det finns en röd tråd över tiden. Peter, du viftade. Och jag tänker på det här med sammanslagningsfunderingar. Det brukar ju ofta vara så när det uppstår liksom lite kris i konturerna, att då börjar man diskutera att nu slår vi ihop det här så blir det liksom lite starkare body. Och i det ligger också en centralisering utav verksamheten. Centralisering av verksamhet kan också ofta leda till mindre aktivitet på den lokala nivån. Jag säger inte det här som att jag nu inte begriper vad du menar, men den här risken jag liksom vill peka på, den föreligger. Det här har jag sett i kooperativa organisationer, i fackföreningar, i alla möjliga organisationer genom hela mitt liv, och jag har i alla fall hållit på i 40 år snart tyvärr, så länge om man summerar. Så att, jag vill varna för det där tänket, utan man skulle egentligen börja i den ändan. Hur tar vi ett djupare samhällsansvar för den grundläggande rekryteringen? Hur ser det ut? Och det är då jag tror alltså att vi måste inse med
samhälleliga, statliga åtgärder som gör att det blir en mer djupare stadga i det här. För att nu säger jag inte att vi ska återinföra värnplikten, men tänk på hur många människor som kom in i frivillig rörelse och kom in i olika sammanhang via värnplikt och via totalförsvarsplikt, för det var en totalförsvarsplikt vi hade. Så att jag menar, det tänket tycker jag vi ska ta till oss och sen fundera på hur utformar vi någonting som är modernt och passar i vår tid. För jag tror inte det är så enkelt bara att genom att göra brevutskick till alla som fyller en viss ålder, att ha reklambroschyrer, att ha någon film här och var och så vidare, va? Tack för det. Johan? Jag tror det är viktigt att blicka framåt i den här diskussionen. Och när det handlar just om organiseringen så tror jag att det är en fråga som det ligger på ert bord. Och det är ni själva som måste hitta system som ni är bekväma med. Det är inte så att säga vår roll att definiera det. Men när det handlar om rekryteringen så nämndes här just, om man lämnar Försvarsmakten som soldat eller sjöman eller GSS och går till frivilligorganisationerna, så är det viktigt att man då fångar upp de personerna. Men jag vill också lyfta det andra perspektivet, nämligen om man kommer från frivilligorganisationerna in i Försvarsmakten. Det tycker jag är ett otroligt viktigt perspektiv. Jag hoppas att ni som sitter här idag, att många av er tänker i en framtid som soldat eller sjöman eller gruppbefäl. Jag hoppas verkligen det. Jag hoppas att ni får frågan ofta, om det inte är det som ni vill framöver. För det är ju faktiskt så här, vi har en utmaning att informera, inte minst unga människor, om det nya försvaret. Och det kan ju vara, vi har väldigt många seminarier här i Almedalen, det är jättebra som handlar om detta. Men jag kan bara konstatera att där ute i samhället, inte minst på många skolor som jag besöker, så är det faktiskt många som inte ens känner till att plikten är vilande. Och man kan tycka vad man vill om det, men det är faktiskt ett faktum. Så vi har ett informationsbehov här. Och det ska vi inte lösa främst, tror jag, genom glättiga broschyrer och sådär. Vi ska göra det genom möte med människor, genom det personliga samtalet. Och återigen, där tror jag att frivilligorganisationer kan spela en väldigt viktig roll. Vi har en fråga från publiken som inne med. Sven Lindberg, ordförande i Civilförsvarsförbundet. Ja, det dör 3 500 människor varje år till följd av olyckor i det civila samhället. Och det är kanske främst som har dött i krig. Och det är varje år alltså 3 500 människor. Och ska man komma till rätta med olyckor och sådant i det civila samhället, så måste ju politikerna ställa upp mål, volymmål. Hur ska vi kunna göra insatser där? Och vi har i Civilförsvarsförbundet stora möjligheter att nå ut. Tillsammans med de andra frivilliga försvarsorganisationerna så skulle vi kunna hjälpa till att rekrytera folk både till våra egna organisationer och till intresse för att få anställningar i Försvarsmakten. Om ni ger oss ett uppdrag att tillsammans att jobba med de här frågorna, lägga fast volymer för hur vi ska nå fram till färre olyckor, hur vi ska jobba med, ge uppdrag, uppgifter i det här, och vi kommer att kunna lösa de här med, och ge gott stöd till myndigheterna. Men då måste man också ändra 94 års frivillig förordningen för frivilliga försvarsorganisationer. Och mycket annat. Det krävs en modernisering utav hela det här tänket. Vi behöver gå in i de båda perspektiven som jag nämnt alltså. Det här var väl någonting som Peter och Johan fick med sig till Försvarsberedningens fortsatta arbete, skulle jag kunna säga. Vi måste avsluta här, men jag kan konstatera att MSB är beredda att ta en ledartröja inom ramen för civil krishantering, och Försvarsmakten känner också att det finns en del hemläxor att göra, samtidigt som Foster måste gå hem till sig och fundera på vilket sätt ska vi bäst agera för att nå de mål som vi når upp till. Inte minst att bli bättre och fylla upp de behov som Försvarsmakten har. Och jag hoppas att ni har fått med någonting till det fortsatta. Ni har fått med någonting till Försvarsberedningens arbete. Och därmed så tackar jag för det här, och en stor applåd. Tack.